Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om det här. Det här är Maria Åkerbergs A 5-piece calendar. Så i den här så är det faktiskt bara 5 stycken luckor. Och det här tror jag är perfekt för någon som vill ha mer en kalender typ på kanske advent och sen på julafton och så. Jag vill prata om någonting innan jag pratar om det här, och det blir lite annorlunda än en vanlig video. Jag får jätteofta frågan om varför jag brukar säga att jag inte är så taggad på Maria Åkerbergs produkter, trots att jag säger att produkterna är bra. Och det finns en jättelätt förklaring till det här. Och det är helt enkelt så att Maria Åkerberg använder sig av en marknadsföringstaktik som inte jag tycker så mycket om. Det är en väldigt... Alltså, när man använder ordet propaganda så blir folk så här: men det är inte, du vet, det är inte rimligt. Men det är rimligt, för det är mycket typ så här. Det har varit flera stycken Instagram-inlägg och sånt som vi har varit många som har skakat på huvudet för. Där det har varit att säga att man inte behöver ha solskydd och massa så. Alltså, jag gillar inte den typen av det. Maria Åkerberg är ju en sån här deep skin organics som ska vara naturligt och lalala. Och jag köper det. Vill du vara naturlig och clean beauty och hela grejen, så var det. Men var det och var påläst. Och källor från till exempel Facebook etc. är liksom inte en källa. Utan källor är riktiga källor liksom. Vetenskapliga källor. Med det sagt så vet jag att Maria Åkerberg är extremt populärt. Och jag brukar inte öppna av den här anledningen. Men när jag frågade er på Instagram, skulle ni vara sugna på att jag skulle visa er innehållet, så gör jag gärna det. Och det gjorde jag. Den här är ganska dyr för att vara 5 saker. Men jag räknar med att de här 5 sakerna är full size. Så låt oss dyka in i den här. Jag heter Margareta, jag öppnar 100 adventskalendrar. Det vet ni säkert om ni har tittat så här långt. Och vi skippar ingen i år. Everything is opening. Jag frågade er på Instagram om ni ville se mig öppna den här, trots att jag känner som jag gör för Maria Åkerberg. Och det ville ni. Och har ni åsikter annat, you do you boo. Ni får tycka och använda era pengar hur bäst ni vill. Jag vet att produkterna från Maria Åkerberg är otroligt populära. Och det tycker jag att de ska få. Att de är populära och de verkar vara väldigt trevligt formulerade och så. Men det handlar väldigt mycket om hur man marknadsför. Och jag tycker inte alltid om den marknadsföringen. Det är bara så. I lucka nummer 1 i Maria Åkerbergs adventskalender så är det en, jaha, hair och body shampoo i lime. Jag älskar lime. Den är silad, jag hade inte velat. Jag känner den då. Jag är inte säker på att jag vill ha kvar alla grejer, ni vet. Öppnar man 100 adventskalender så vill man ju inte ha alla grejerna kvar. Åh, den här luktar jättegott. Det här står alltså att det är en sulfatfri formula. Det är, sulfat är ingenting farligt, men det kan vara lite uttorkande och så. Det är det i schampon, duschar, tvålar, allt sånt där som löddrar helt enkelt. Och det här står att det är en shampoo och fräsch dusch gel i ett. Eterisk olja som folk också kan vara väldigt känsliga mot. Jag skulle säga att det är större chans att man är känslig mot eteriska oljor än syntetiska parfymer. Det är bara, jag är inte säker på att det är så. Det är bara min allmänna uppfattning när vi pratar om känsligheter. Och den har en balanserande effekt, speciellt bra vid fet hårbotten. I like that for us. I lucka nummer 2 så ska vi se vad det är här idag. I lucka nummer 2 så har vi fått deras full size hand cream i Calendula. Det är något annat som har en Calendula-serie. Jag tror att det är Kiehl's kanske. Och det är en handkräm med bivax och ringblomma som understödjer hudens egna funktioner och gör dina händer mjuka. Jag har haft en handkräm. Jo, det är den här, absolut den här. Jag har haft den här handkrämen ifrån Maria Åkerberg tidigare. Jag undrar om vi inte fick den i kalendern något år. Var det kanske Skin Cities? Lite osäker vilken det var nu, för det är något år sedan. Det är inte förra året, det är nog något år innan. Och den här är jättebra, den är ganska härligt fet. Och gillar man inte det här feta på händerna så är det inget för dig. Men den är nice. Den där skulle jag kunna tänka mig faktiskt att ha kvar. Men jag vet som sagt inte riktigt hur jag känner för hela Maria Åkerberg-grejen. Sedan har vi lucka nummer 3. Och i lucka nummer 3 så har vi fått deras AHA och jojoba. Och det säger man inte, man säger jojoba. Peeling. Och den har lactic acid då och jojoba granulates. Älskar lactic acid, min hud är besatt. Det är en ganska snäll mjölksyra som exfolierar väldigt effektivt. Perfekt om man har känsligare hud och så. Det här är alltså, man kan använda den antingen, eller man kan använda den 2 gånger i veckan. Det räcker för exfoliering och man ska då massera in på rengjord torr hud i 1-2 minuter.
Super nice. Ops, använd inte solljus. Och det är ju den här grejen då som jag pratar om. All exfoliering, oavsett om den är fysikalisk, med syror etc, gör huden mer känslig för solen. Så alltid när du exfolierar, och alltid annars också, så borde du ha solskydd. Och även om du även om du inte ser någon skillnad med eller utan solskydd idag, så kommer de flesta solskydden efter, eller solskador efter ganska många år. Många som får pigmentering i huden eller pigmentfläckar och sådär, ja det är ju pigmentering i huden såklart, de får det efter jättelång tid. Alltså vi snackar år framåt. Så de flesta skadorna som du kommer att få på din hud, den har du oftast gjort tidigare i livet. Superspännande med en AHA och jojoba peeling. Jag antar att det också kommer göra att den ger väldigt mycket lyster och väldigt mycket liksom goigt i huden. Lucka nummer 4 är en liten ask. Oh, vi har två saker i den här. Okej. Okay. I den här så har vi fått face balm och night balm, så alltså dag- och nattkräm. De är inte jättestora. Vi ska se här hur många. Det är 10 ml. Ja, okej då. Då är det här 20 ml ihop. Det är inte jätte, det är inte jättelite. Det känns, jag hoppas att vi kanske kommer få en rengöring i sista, för då har vi nästan en komplett typ liten rutin. Face balm och night balm. Jag har inte haft både, jag har inte testat någon av de här, så jag har inte sett mycket att säga. Väldigt söta burkar. Jag förväntar mig dock nästan att i en sån här storlek på kalender, 5 luckor liksom, då hade jag gärna velat ha full size. But it's fine. Nu tar vi julafton då, hörni. Eller när man nu bestämmer sig för att slita upp dem. Det här är ju en kalender som också är perfekt för folk som redan gillar Maria Åkerberg eller är nyfiken på märket. I den här så har vi deras Royal Body Cream. Och det är med neroli och patchouli. Det är blomma, va? Åh, gud vad gott den här luktar. Luktar jättemycket patchouli. Det känner jag igen liksom, när jag känner igen den så är det. Så det var också såklart, jag tror att det här är en full storlek. Den kanske finns i den och större, men det står att det är en lyxig, uppstramande och näringsriks kroppkräm med havtornsolja och eteriska oljor av neroli, patchouli och rosmarin, som vårdar huden långsiktigt. I like that for us. Vi har 4 fullsizer och 2 stycken ministorlekar. Som sagt, jag har inte sett mycket att säga. Det här är en jättetrevlig kalender om man vill testa verket eller redan älskar Maria Åkerberg och vill testa lite mer. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på de andra 5 miljarderna kalenderna, så syns vi igen snart.